Hollow Fire Mike! Hej på allihopa! Välkomna till Fire Mike testar. Idag tänkte jag testa det som ni ser bakom mig. Det är frusen choklad. Och choklad, förlåt mig. Det är frusen glass och det är vaniljsmak. Så ska det vara. Rätt ska vara rätt. Men inget så här inga snacksgodis kan man säga, för att det har rätt mycket kalorier. 518 kalorier är det på 100 gram. Men den här väger bara 16 gram eller vad det är. Ja. Så det är väl typ 5 såna påsar för i sig 500. Men det här kan man ju ha då till, ja, som det står, office, snacks, camping, space travel. Ja, går ofta och åker vid rymden. Ja, vissa är bland uppe i det blå och tänker. Men det hjälper ju inte det här. Ja, det var en sån öppning. Jag kan öppna den så här. Fick jag upp hela nu eller? Fick jag bara halva? Eller fick jag ingenting? Ja. Sker sig totalt med öppningen här eller? Ja men, varför? Ja, där hittar jag en liten öppning. Så. Ja, som ni märker så ska ni ha det här med på camping, så se till att ha en sax med er. Nu fick jag den. Nej, det står visst där, det har jag inte sett. Vi går till här. De är svarta. Och det är vanilj. Frozen dried ice cream that doesn't melt black. Får vi få se vad som händer. Vad jävla snygg jag blev. Smakar mycket vanilj. Den var god fast den var svart. Se om jag kan få en liten bit till. Kan bara säga, hittar ni en sån här så testa dem. De var faktiskt rätt goda, men jag tror det är mer sån här prova på godis, testa. Ingenting man vill hitta och snaska till tv typ. Men smakmässigt var det inga fel på dem alls, så att, men ja, det är mellan 7 och 8 där. Nej, han får faktiskt inte så mycket som, nej, han får bara 7 av 10. Smaken var det enda som var bra, men sen så, när man kan inte sitta och snaska till godis, nej, tvn och sånt, nej. Så, 7 av 10 får den av mig. Ni får det riktigt, riktigt gott, så ses vi i en annan video. Tjingeling!